Hallå vänner, Tobbe Trollkar här som låter meddela att nu på söndag den 16 oktober så kommer jag hit till Magicland för att ha, ja men låt oss kalla det en liten magisk föreläsning. Jag kommer prata om trolleri, kanske framförallt barn- och familjeunderhållning då. Kommer visa lite trolleri, både gamla grejer och lite nya grejer. Och vem vet, kanske kommer jag till och med lära ut lite trolleri. Det kommer bli superhärligt och det är såklart öppet för alla. Proffs, amatörer, intresserade, kanske någon trollerigalen familj. Alla är välkomna hit. Det finns ett fik, butiken är öppen och självklart så är det helt gratis. Varmt välkomna!